Då har de kopplat in där så att man kan... Vi tänkte gjuta lite grann. De bästa följer mig, jag tror, se vad de tar vägen. Vi tar rygg på Göran Nergården och Greger Larsson som båda är delägare i ett av alla stora byggprojekt i Falkenberg just nu. Kvarteret Hjulet som blir stadens nya första intryck. I en kommun som växer, både centralt och i kommunen som helhet. Som de senaste åren gett fler startbesked för bostadsbyggande än någonsin tidigare. Och som lär fortsätta på den banan i många år till. I år passerar vi 45 000 invånare. Vi har jobbat med detta i många, många år. Det har varit överklaganden och förorenad mark och rivning av en bensinstation med mera. Så nu är det riktigt skönt att komma igång med det här bygget. Nu ser vi målet som vi har jobbat med i 6, 7, 8 år. Ja, jag tycker väldigt trevligt att vara i Falkenberg. Det är ju en typ av en hemmamarknad. För oss också. Vi har byggt mycket under många år i Falkenberg och nu får vara med här i centrum. Det är ju extra inspirerande och kul att komma igång. Så att ett par år kommer här vara en byggplats, men efter det blir det en ny stadsbild. Här ser vi då grunden för den utbyggda gallerian med Coop-butik och lägenheter ovanpå. Som ska stå klar i årsskiftet 2020-2021. Därefter bygger vi hela vägen ut mot hörnet, Holgersgatan, Nygatan. Och då har vi lägenheter som ska stå klara för uthyrning sommaren 2021. Och sen går det upp till hela 9 våningar ut mot hörnet Nygatan, Holgersgatan. Man ser ju bara här omkring att kommunen satsar mycket själva på kulturcenter. Vi har ju andra kommunala grejer som har hänt här i centrum, så att Falkenbergs kommun är ju väldigt framåt på den sidan. Och det känns riktigt bra att vara samhällsbyggare här i Falkenberg med detta centrala läge som är faktiskt, man får säga, nästan det bästa i stan. Vi bygger i princip mitt på torget. Det känns väldigt bra med 124 hyresrätter här. Jo, men det är väldigt viktigt för ett levande centrum att det bor mycket människor i centrum. Man hör mycket talas om att butiker dör och de flyttar ut. Men varför? Jo, det bor egentligen för lite människor och det kommer ju att ha betydelse både för butiker och livet i centrum.